Ja, det är ju lillördag och det är dags för att träna igen. Jag brukar ju träna flera gånger per vecka. Men då gör jag ju mycket hemma och annars så går jag ut och dansar. Det här är ett par vanliga. De har varit vanliga strumpbyxor. Nu har de blivit ganska långa. Jag tänker så här. Hemma har ju ni som vill träna säkerligen ett par skruttiga, såna här långa strumpbyxor. Och billigt och bra, behöver inga spännband, ingenting. Utan jag bara kör. Och sen så kortar av dem lite grann. Och så kör vi dem bakom så här. Woof! Sen så brukar jag bara skoja lite så här och bara. Och den här rörelsen, den kallar jag för Mr. Bean. Det är ganska svårt att röra på den här hela tiden och så göra olika rörelser med den här. Det är ganska så svårt. Sätt att jobba på. Jag tycker att det viktigaste är, gör det rätt för din kropp. Se till att ha roligt. Svettas. Och har ni såna här hemma? Är de ju helt suveräna. Nytt med nöje. För jag kan ju alltså sopa golvet medans jag jobbar. Ja, tack så jättemycket för den här gången. Danskaro, over and out.